Ja, nu har jag tagit mig till New York här. Första som hände var att väskan försvann. Och andra... All right. Och andra som hände var att jag frös ihjäl eftersom jag inte hade några kläder med mig. Nu har jag på mig allt jag äger. Men jag älskar ändå den här stan. Alla är hur trevliga som helst. Peace.